Hi.
Jag personligen vill väl tillägna den här låten till min morfar som lämnade oss för ett år sedan ungefär. Så, var är du min vän, Lisa Nilsson? En sång till om att gå och sakna. Och det är mer folkmusikaktigt. Thank you.
Don't
Thank you.
Gudstjänstens textläsning är hämtad från Uppenbarelseboken 7. Och det är alltså första årgångens episteltext som står ungefär på sidan 1601 om ni vill följa med i psalmböckerna. Jag såg och se en stor skara som ingen kunde räkna av alla folk och stammar och länder och språk. De stod inför tronen och lammet klädda i vita kläder med palmkvistar i sina händer. Och de ropade med hög röst: frälsningen finns hos vår Gud som sitter på tronen och hos lammet. Alla änglarna stod kring tronen och kring det äldste och de fyra varelserna. Och de föll ner på sina ansikten inför tronen och tillbad Gud och sa: amen, lovsången och härligheten, visheten och tacksägelsen, äran och makten och kraften tillhör vår Gud i evighet och evighet. Amen. Och en av de äldsta sa till mig: dessa som är klädda i vita kläder, vilka är det och varifrån kommer de? Jag svarade: du vet, Herre. Han sa det till mig: det är de som kommer ur det stora lidandet. De har tvättat sina kläder rena och gjort dem vita i lammets blod. Därför står det inför Guds tron, och de tjänar honom dag och natt i hans tempel, och han som sitter på tronen ska slå upp sitt tält över. De ska inte längre hungra och inte längre törsta. Varken solen eller någon annan hetta ska träffa dem. Ty lammet som står mitt för tronen ska vara deras herde och leda fram till livets vattenkälla. Och Gud ska torka alla tårar från deras ögon. Så lyder Herrens ord. Amen.
liten stund i tystnad när vi ska tända ett ljus här. Och var och en får det ljuset får lysa för den som finns i just ditt hjärta, de människor du tänker på. Herre, du känner våra tankar. Du känner våra hjärtan och du vet vilka vi tänker på, vilka vi längtar efter, vilka vi saknar. Tack för att du har lovat att torka alla våra tårar. Och låt oss få vara bland dem som står i vita kläder framför ditt tron. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss be välsignelsen tillsammans. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låt sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.
Ja, nu är vi framme vid slutet. Tyvärr, känner jag i alla fall. Vad här den här förra var, känner jag. Nu blir det lite Carola och Per, vad heter han? Per-Erik Hallin. Förlåt, jag är för ung. Men stort tack vill jag säga för att vi har fått komma hit ikväll. Tack Daniel för ikväll. Ja, vi tänkte avsluta med vilken värld det ska bli. Och det är vilken värld det ska bli om ett tag, tycker jag. Thank you.